Prinsessan Madeleines oro med exet Jonas Bergström, efter flytten. Vem vill ständigt springa in i sitt ex, var och varannan dag? Tydligen inte prinsessan Madeleine den första alla fall. Nu berättar en källa om ett dilemma som prinsessan har, med exet Jonas Bergström. Prinsessan Madeleine och hennes make Chris Onel flyttar hem till Sverige, tillsammans med sina barn prinsessan Leonore, 9, prins Nicolas, 7 och prinsessan Adrienne, 5. Det var i våras som kungahuset gick ut med pressmeddelandet. HKH prinsessan Madeleine och herr Christopher O'Neill med familj flyttar hem till Stockholm i augusti månad 2023. Prinsessan Madeleine och herr Christopher O'Neill har beslutat att familjen tills vidare ska vara bosatt i Sverige. Prinsessan Leonore och prins Nicolas påbörjar under hösten skolgång i Stockholm. Prinsessan Adrienne kommer att gå i förskola. I och med flytten bosätter sig prinsessfamiljen i våningen på H.M. Konungens hovstall i Stockholm. Prinsessan Madeleines svåra val, vill undvika att möta exet Jonas. Sedan flytten blev känd har folket älskat att nysta i diverse detaljer som rör prinsessans nya liv i Sverige. Hur ska de bo? Vad ska de göra? I vilka skolor ska barnen gå? Exakt vilka skolor som barnen kommer gå i har kungahuset inte gått ut med, främst av säkerhetsskäl. Men i vanlig ordning har källor berättat vad de vet. Nu är det en källa som berättar för Aftonbladet att prinsessan Madeleine är sugen på en skola nära Djurgården i Stockholm, men att det finns en hållhake. Om hon väljer en skola där kan det bli så att hennes barn hamnar i samma skola som hennes ex Jonas Bergström, som hon fick ett minst sagt struligt avslut med. Jonas var otrogen mot Madeleine och det blev ett infekterat uppbrott. Det finns många riktigt bra förskolor där, men det får inte bli så att Madeleine och Jonas Bergströms barn hamnar i samma förskola. Det är inte en bekväm situation för Madeleine, säger källan till Aftonbladet. Prinsparet och kronprinsessparets barn gick på förskolor ute på Kungliga Djurgården. Enligt källan står alltså prinsessan för ett svårt beslut. Vill hon ha en förskola nära sitt hem, eller en skola där hon garanterat inte springer in i sitt ex? Utöver den geografiska närheten till Djurgården har prinsessan förmodligen också fått goda recensioner om skolan från sina syskon, då både prinsparet och kronprinsessparet satte sina barn i förskolor ute på Kungliga Djurgården. Enligt Svensk Damtidning besökte prinsessan Madeleine prinsessans skolan Campus Manila 2021, för att se om det kunde vara något för sina barn. Denna skola är skola som prinsessan Estelle går på, så även prins Oscar. Enligt uppgifter till Aftonbladet har prinsessan Madeleine nu även besökt en speciell förskola på Östermalm. Där är det tänkt att Adrienne ska börja, när familjen flyttar till Sverige i augusti.